Dark Mode. Det är ju verkligen den hetaste trenden just nu inom användargränssnitt i operativsystem. Windows och MacOS har redan stöd för Dark Mode och nästa version av Android som går under det preliminära namnet Android Q kommer också att få stöd för det. Det ryktas till och med om att nästa version av iOS kommer få stöd för Dark Mode och då har alla de populära operativsystemen ett mörkt läge. Men varför finns det här stora intresset från våra operativsystemstillverkare för mörka lägen? Beror det på att vi Squeaklockers medlemmar tjatar om att det ska finnas mörka lägen överallt? Eller beror det på övergången från LCD-displayer till AMOLED-displayer och fördelarna som Dark Mode ger på enheter med AMOLED-displayer? Jag tror självfallet att det är det sistnämnda och det är det som vi ska fokusera på i det här avsnittet som är producerat i samarbete med Samsung. Ja, Välkomna hit! Låt oss börja med att konstatera att det bara finns två typer av displayer idag. Vi har AMOLED-displayer och LCD-displayer. Det finns visserligen många olika typer av AMOLED-displayer och LCD-displayer men det är de två grundläggande sätten som vi har att bygga displayer till mobiltelefoner, surfplattor och datorer. Sen så marknadsför ju våra kära mobiltillverkare sina olika displayer för att framhäva skillnaderna mellan, dem, alltså mellan de olika AMOLED-displayerna eller LCD-displayerna. Om vi kollar på AMOLED-sidan så har vi till exempel The Dynamic AMOLED Display som sitter i Galaxy S10 där Samsung vill framhäva att det är en skärm med ett brett dynamiskt färgomfång. Apple gör samma sak när de kallar sin iPhone 10S-skärm för en Super Retina Display för att poängtera att den har en väldigt hög pixeldensitet i deras mening. Vi ser samma sak också från till exempel LG i deras V40 ThinQ så säger de att det sitter en POLED-display, en, äh, en plastic OLED-display och OnePlus säger att det sitter en fluid AMOLED-display i deras OnePlus 7 Pro. På LCD-fronten så är det likadant. Där säger Apple att det sitter en liquid retina display i deras iPhone 10R och Asus säger att det sitter en IPS plus display i deras Zenfone 6. Just det här IPS det känner ni troligtvis igen i och med att det är en term som ofta dyker upp när vi pratar om displayer till olika datorer. Det kan sitta en IPS-panel eller en VA-panel eller en TN-panel. Allt det är exempel på LCD lcd displayer de tillhör det lägret. Och Varför vill jag göra den här skillnaden? Jo, för att de här två typerna av displayer fungerar på egentligen rakt motsatt sätt. Tänk dig att du har en display som består av 1920 gånger 1080 pixlar, en full-HD display. Varje enskild pixel där består i grundbotten av tre stycken subpixlar, en röd, en grön och en blå. Men sättet som vi får ljuset från de här pixlarna och får pixlarna till att ändra färg, det är det som är den stora skillnaden. Med en LCD-display så har vi ett bakgrundsljus, oftast i form av lysdioder men i gamla gamla datormonitorer så var det med lysrör. Men hur som helst, det finns en bakgrundsbelysning som lyser upp genom färgfilter som blockerar de färgerna som vi inte ska se. Så de kan blockera olika färger beroende på vilket ljus som ska komma igenom vid just den pixeln. Så fungerar inte AMOLED-displayer. Med AMOLED-displayer har vi istället lysdioder som lyser med den färgen som vi ska se. Alltså inte filter som blockerar det vi inte ska se utan lysdioder som lyser med färgen som vi ska se. Eh, här har jag en röd, en grön och en blå utmonterad lysdiod. Jag tänkte ursprungligen visa den här principen med sådana här utmonterade lysdioder. Eh, det gick inte för att de var för långt ifrån varandra så jag tog istället och kopplade in en RGB-lysdiod, en lysdiod som jag kan styra hur pass mycket rött, grönt och blått den ska lysa är för att demonstrera det här. Eh, tänk er att det här är en pixel i er stora fina display. Som ni ser just nu så lyser den rött och det är för att jag har skrivit ett litet program här där jag har satt red värdet till 255, green värdet till 0 och blue värdet till 0. Just den här lilla pixeln slash lysdioden kan jag nämligen styra med åtta bitars färgdjup. Jag har åtta bitar att leka med per färg så det röda värdet kan gå från 0 till 255 i och med att det är 256 kombinationer, 2 8 till 8 blir 256. Det gröna värdet lika så, det blåa värdet lika så och lyser vi med full fräs på det röda och inget på det gröna och det blåa, då får vi den här röda färgen. Om jag ökar det blå värdet till lika mycket som det, grön, äh, som det röda, då kommer vi få någon sån här liten lilaaktig färg istället som den lyser med. Och Om vi skulle vilja att den inte lyser lika starkt med det röda som det blåa, då sänker vi helt enkelt det röda så att vi har mer blått än rött. Och På det här sättet kan vi då kombinera fram totalt 16 miljoner olika färger. För vi har ju 256 värden per färg och 256 gånger 256 gånger 256 blir 16 miljoner och Det bästa av allt det är att om vi tar 255, alltså maxar alla de här värdena, då får vi en lysdiod eller en pixel som lyser helt vitt och raka motsatsen det är ju det som händer ifall vi ändrar till 0 på alla värden. För då har vi en lysdiod som inom citationstecken lyser svart. Och Här kommer vi in på fördelen med Dark Mode. En sån här AMOLED-display drar olika mycket ström beroende på hur lysdioderna lyser. Och Om den där lysdioden i AMOLED-displayen inte behöver lysa, då drar den knappt någon ström alls. Displayen kan fortfarande dra lite men själva lysdioden gör det inte. Och Har jag en mörk bakgrund eller ett mörkt användargränssnitt, då kan jag släcka ner eller låta mobilen släcka ner stora, stora delar av skärmen så att jag inte drar ström i onödan och därmed förlänger batteritiden. Det här går inte att göra på samma sätt med en LCD-display. Med en LCD-display kan jag möjligtvis eh, dämpa bakgrundsbelysningen, men jag måste fortfarande använda de här filtren för att blockera ljuset istället för att helt enkelt stänga av ljuset. Och Det är av samma anledning som vi får den här fantastiska kontrasten med djupa, djupa svärtan med amoled displayer som vi inte hittar hos LCD-displayer. Eh. Men vad är då skillnaden mellan en OLED-display och en AMOLED-display? Låt oss bryta ner det ordet för att fundera lite på det. LED på slutet det syftar ju på light emitting diode, att vi har sådana här lysdioder. Men i OLED och AMOLED-fallet inte just sådana här utan OLED-lysdioder, organiska lysdioder, kolbaserade lysdioder. Mycket, mycket mindre lysdioder än sådana här som är monterade på filmer med en uppsättning av jättejätte jätte, jättemånga olika lysdioder. De här organiska lysdioderna som utgör OLED-paneler är samma typ av lysdiod som utgör AMOLED-panel och faktum är när du tänker på en OLED-panel idag då är det en AMOLED-panel du tänker på. För alla OLED-paneler som vi hittar i mobiltelefoner, surfplattor och datorer det är AMOLED-paneler eller AMOLED-displayer. Det står för Active Matrix eller Aktiv Matris OLED-display, alltså en matris av OLED-lysdioder som kan adresseras individuellt. Det kan jämföras med motsatsen som är en sån här Passive OLED display eller Passive Matrix OLED display. Passiv matris OLED display. De tillverkas inte till stora mobiltelefoner och surfplattor utan det används på små band till exempel för att visa hur många steg vi har tagit eller det används för instrumentpanelen i i bilen för att visa indikationer där. Men det är bara sådana här små saker, inte stora skärmar som i mobiler, surfplattor och datorer. Där är det aktiv matris som används och inte någonting annat. Den här lilla eh, passiv matris OLED-panelen har bara en färg och en bits färgdjup, det vill säga vi kan antingen visa svart eller vitt. Eh, det är de alternativen som vi har. Inte så spännande. Det kan då jämföras med den här påhittade pixeln som eh, jag visade här tidigare, tidigare eh, där vi har åtta bitars färgdjup med tre färger. Då kan vi visa 16 miljoner olika färger i och med att vi har åtta bitar per färg och tre eh, färger totalt. Och det kan jämföras ytterligare med de eh, eh, senaste flaggskeppsskärmarna som är på 10 bitar. Där har vi tre färger och 10 bitar och med 10 bitar då kan vi ha 1024 olika värden per färg och 1024 gånger 1024 gånger 1024 det blir över en miljard. Så går vi från en 8 panel till en 10 panel då ökar vi antalet möjliga färgkombinationer från 16 miljoner till över en miljard. Om vi kollar på den här Dynamic AMOLED-displayen i ett mikroskop så ser den troligtvis inte ut så som ni hade föreställt er att den skulle se ut. Vi kan till exempel konstatera att de enskilda pixlarna inte består av en röd, grön och blå subpixel utan av antingen en grön-röd subpixel eller grön-blå subpixel som upprepas i det här mönstret som Samsung kallar ett diamond Pixel-mönster eller en diamond Pixel-matris. Det här är en så kallad Pentile-matris och förr i tiden så var det ett men jag kommer återkomma alldeles strax till varför det inte är ett problem längre. Men jag vill först bara konstatera att pixlarna eller subpixlarna pixlarna också är olika stora. Ni ser att den gröna är minst och den blå är störst. och Det hänger helt enkelt ihop med hur starkt de olika färgerna lyser. I och med att den gröna lyser starkast så kan den vara minst och i och med att den blåa lyser svagast så måste den vara störst. Så det är egentligen inte konstigare än så. Hänger lite på hållbarheten också i och för sig. Men varför är det här då inte ett problem? Förr i tiden så var det ett problem eftersom vi då hade så lågupplösta skärmar att när inte alla pixlar kunde motsvara alla färger så blev det lite suddigt om det kantutjämnades text och liknande. Men nu när vi har så högupplösta skärmar då är det här inte ett problem längre. Då går det att bygga pentile matriser med väldigt hög bildkvalitet. Och om ni inte tror på det så kolla den recensionen som DisplayMate har gjort av den här skärmen. De lovordar den sannerligen men jag lägger med en länk till er här i show notesen om ni vill läsa mer om hur bra den här skärmen är enligt DisplayMate för det kan de förklara mycket mycket bättre än jag. Så Läs gärna den och någonting annat ni också jättegärna får göra det är att gå in i forumet och ställa era följdfrågor och dela med er av era egna erfarenheter så ses vi där. Och sen ses vi såklart också snart igen här på Youtube med ett nytt avsnitt av så fungerar. Tack så mycket för att har tittat.